Lennart. Hallå, man. Är det kallt i vattnet? Ja. Du ser ut som en frisk liten kyckling. Hallå, det är lugnt. Tjena. Hallå. Isak. Lennart. Hej, Svanders kusin. Nu kan man låna lite, Lena? Ja, du kan prova lite. Tack. Lena, kan inte du ta min rygg lite så att jag bränner mig? Kolla bögarna! Käften, jag bara hjälper honom. Ja, men bögen släckte och svampade då. Det är risk du också, bögen. Vad fan? Sorry. Det var absolut inte meningen. Är du sjuk i hela huvudet? Alltså, vi lovar, vi ska vara försiktiga, okej? Ja, jag hoppas det för din egen skull. Moget.